Emilia igen. Och det här är Sandra. Och det här är del 2. Har ni listat ut vår gåta? Jo, det var kuckeri. Och nu kör vi. Heja på mig. Vad säger du? Jag är en hård kudde. Du med. Okej, tips bara. Ha inte en kuddehår. En kuddehår som Sandra har. Men där har vi en här med behållaren i soffan. Au. Det var del 2. Det var del 2. Bye bye. Puss. Och del 3. Det börjar på F. Och slutar på T. Hoppas ni gillar det. Ses nästa gång.